Och det är Eliasson som är snabbast i starten. Han har lagt på
kommer igenom första boj, överlever första boj och han är uppe i ledning då Eliasson. Nu är det Tobbe Svärd, Jimmy Hellström, Timo Helgesson, Tobbe Johansson och Steffe Rohholm. Då ska vi se Eliasson, han har överlevt två böjar nu. Nu har han överlevt tre böjar, det här ser bra ut du. Kenneth Karlsson står och håller tummarna där. Eliasson framåt, chikanen i den lilla fria toppen 50 sportben. Från Arvid Service kom på, han ligger på femteplatsen och Steffe Råholt på en sjätte. Tobbe Svärd alltså, 7 poäng i första heatet och han är en fantastisk fight med Reine Kyrkö. Och Micke Thiemann, han är i ledningen här för Timo Helgesson. Helgesson från förra året var trea i A-finalen i en Fiat Relevant 480. Vi ser Svärd utifrån i ledningen. Reklamen flög all världens väg. Där kom det upp bromsskivorna möjligt därifrån Tobbe Johanssons bil. I ledningen där Tobbe Svärd går igenom Eka Auto Speed Service, kommer in mot chikanen. Går i grymt fint igen. Som alltid underbara gånger på sin nya fråga Tobbe Svärd. Det är Timon Helgesson som går i mål som svåra. Varje BDC Master 2006 är en motsvarande bil faktiskt. Jag släpper iväg dem och snabbt i väg. Är det då? Fidde Wallin tillsammans med Marcus Jonsson. Ska Jonsson ta starten? Jonsson ut ur starten. Han går långt ute. Jonsson går på ytten. Men han tar för lång tid på sig. Gustafsson var mycket tajtare där. Och Hultenius ut som tog med det. Kommer upp. Han ska nog skicka ett ganska stort tack till Hultenius som stod upp där. Absolut alltså. Men jag och Gustafsson i ledningen före Linus Östlund då. Det är Jonsson då uppe på en tredje plats. Svedberg är nere på fjärde. Västlund kommer igång igen då, men tappar ner på femte plats efter den där rullningen. Ryker ganska kraftigt, men grejen är det funkar i alla fall då. Samtidigt som Hansson är på väg tillbaka in emot hitsegen. Han är den längre och vill ta hitsegen. Då tar han poäng då med sina två första framträdande. Sigurdsson mot andra platsen. Rickard Bosse på plats med platsen. Hemmingsson då tar fjärde platsen och Alex Västlund. Kyrka har problem och Petta står på inneplan. Kyrka måttar, vem är det då i ledningen? Är det Svedberg eller är det Forslund? Det är det Andreas Johansson som är på alla vägen och siktas.
Jonasson uppe på en andra plats. Med en tredje plats ändå, Christian Hansson. Sitter på tredje plats där borta. Lämnar insidan och kommer de bakifrån och försöker utmana. Men han har ju i den där tredje platsen. Rejält på hjulen där borta. Han har kommit upp på banan igen. Saber att ta sig vid. Lias Anderberg och Samuel Berg fightas om andra platsen och där har vi då Anderberg upp på andra. Den kommer dessutom Samuel Berg och Samuel Berg. Här har vi William Norman. Sander Hengs fick ha fått problem med sin bil. Får då igen ut på andra varvet. Pontus Barfält! Han gör en Ola Mober där uppe. Den där kanten ska man försöka undvika att åka på. Men jag ser fasiken hel ut, kan det vara möjligt? Det kunde vara ganska startsnabbt när han får att stämma fullt ut. Bra start ut från Eriksson på femte spåret till lilla Mikran också. Bengtsson får inte iväg det riktigt ordentligt på första metrarna.
Så är det Eriksson som gör en bra start i Mikran då. Är det mot första början? Eriksson upp till ledningen för Bengtsson på andra platsen. Kan Eriksson då bra med därefter sen på en tredje plats. Sen är väl Alexander Ljungqvist då, MK Team Väster på fjärde. Stämmer bra. Ljungqvist på fjärde platsen. Samtidigt då som det attack om andra platser där borta så går de i klinch lite med varandra. Men Kevin Eriksson kommer ändå upp på insidan och tar sig väldigt förbi eller tappar av farten. Händer någonting med bilen för honom? Ja, Bengtsson håller i andra platsen. Eriksson tappar ganska mycket momentum där borta som det är. Och han gör 3-6, vi kommer väl igång igen, eller? Hon tar honom just nu i alla fall. Efter det första valet så är det Eriksson som ligger i bandledningen. Med Bengtsson på andra platsen. Som hade 10 poäng innan då tillsammans med Adlin Westling då på väg mot final. Knarl Nylin på en tredje plats. Också det är Turin som nu gör vi oss redo för att se fram emot en liten grann och lappas till Turin. Adlin kräver en uppsatt platta på första inne på första början av dagen. Men Johnny Alexson kommer att gå ut på insidan. Alexson kommer att gå upp mot ledningen. Där försöker du bara få nytt och röka där borta. Viker in mot insidan men det kan Alexson till ledningen. Det kommer att sveta upp mot andra platsen. Går den in i en sida. Upp till andra platsen då. Adelin fick tyvärr transmissionsras mitt på startplattan. Ja, han kom 10 meter. Ja, han kom inte ens 10 meter. Han kom 3 meter kanske. På sin höjd. Ja, då kommer Berg upp och attackerar på insidan. Han var upp mot andra platsen. Då ska vi se om han kan utmana. Ledande kung Alex Westlund då. Berg närmar sig genom chikanen. Just nu. Nej,
Men Christian Hansson står kvar nere i första böj då på ytter. Ja, tråkigt för Hanssons del. Adeline stopp i starten. Observation på väg ut. Startnummer 86 är det som får observationen. Det är Sveber som har den då. Samtidigt som Sveber kommer att parkera på insidan. Han har åtta om tredje platsen och skiftar om tredje platsen. Sveber är uppe. Har avancerat upp på tredje platsen. Kan han då jaga kapp Erik Berg som ligger på andra platsen. Skulle behöva göra lite mer kamikaze moves nu för att kunna ta sig i kapp och utmana om den där ledarplatsen. Bromsa sent in mot Molkomböjan. Närmar sig något kanske, men inte tillräckligt mycket för att kunna vara med och utmana. Samtidigt som Westlund går tight tight på krypsen. Ah, Berg är inte sämre än han. Han har två stenar på bakom. Samtidigt så kommer Svedo. Återigen tagit gång meter på Berg. Tre matcher. Fortfarande Westlund som ligger fram i ledningen. Det är Berg. Hänga på, verkar som att man har slagit ihop avgassystemet, låter mer eller mindre som en trimmad Electrolux-dammsugare. Enligt nya EU-standarden alltså? Jajamän! Det är ISO, nya ISO-standard. Ja, hon har man ju sänkt effekten på, för det är effektkrävande och det får ju stopp för borta på Svedberg. Ja, Svedberg har fått sväng åt sidan och fortfarande ser det Westlund som ligger fram i ledningen, Malmö får köra. Berg är alltjämt kvar på andra platsen. Luckan är helt identisk, han har inte tagit varken mer eller mindre. Westlund åker stabilt i fram i ledningen, här kommer han att kunna vara med ingenting ändå under det sista varvet. Ja, Westlund åker bra. Han täcker, har han någon ny dörr att sätta dit eller tror du att han kan fixa hans bollen för att... Ja, det där kommer Andreas Engberg gå ner och så kommer han att göra en roundkick och räta ut den där högerdörren. Man får inte stå här uppe. Nej, men han gör sig redo nu och värmer upp lite i ljumsken bara så. Ja, ingen väg ut i depån. Vi ser Alex Westlund alltså in i chikanen. Han har ju grym teknik genom chikanen varje år. Han har framfast på att det var Erik Berg. C-finalen då, Alex Westlund vinner upp till B-finalen. Erik Berg in på andra platsen. Källström då in på en tredje plats. Svedberg 4. Och då är det inte dåligt material hemma kan jag säga. Jesse Persson missar ingången och då bär den upp i ledningen. Jesse Persson och Ellen Heinstedt på andra och tredje platsen. Kummen på fjärde och Marinette Andersson på femte. In i Malcolm-böjen så har vi då Camilla Wernersson i ledningen från... vad kör man för klubb nu för tid? Förr var det ju Kinnekull MSF och Lidköpings MFF, men nu är det MK Kinnar nu. MK Kinnar är numera. Och vi ser på andra platsen Jesse Persson och Ellen Heinstedt. Nu är det Jesper Persson och hon snart som en sparv där inne i bilen och tittar åt alla håll och kanter och ser vart Ellen Heinstedt är, tror jag. Ja, risken är att man börjar titta åt fel håll och fokusera mycket, för mycket bakåt och inte framåt istället. Och det är det som håller på att hända. Där Heinstedt kommer upp och försöker attackera på insidan och då hör jag, de frågar efter Pontus här. Ja, de söker Pontus tid och till lottningen. Och det är då Jesper Persson och Ellen Heinstedt. Visar upp hela underredet. Observation på gång ut på startnummer 218.
startsektion 218. Ja, det är Ellen Heinstedt. Yes, liggandes på tredje platsen just nu och jagar Jesse Persson för glatta livet just nu. In mot chikanen, Jesse Persson. Går in igen lite nog långt upp. Ser man, det är viktigt, det är inte bara att trimma motor utan man lär se till att få ner i backen också. Och där har väl Pelle Vilén, tror jag, på Sälen Tuning varit med och tagit fram lite grejer efter jag förstod att jag pratade med honom för en vecka sedan. Mm, stämmer bra det. Och vi ser då Camilla Wernersson på väg mot chikanen. Åker lugnt och försiktigt genom samma utan att ta några utlass. Då kommer ni Jesse Persson lite yvigare och sen är det inte. Försök lite lucka, så kommer de in och nu tar sista varvet. Det är då Jesse Persson ovanför på andra platsen. Ellen Heinstedt på tredje, Magnus Andersson på fjärde och Sandra Kronen på femte. Camilla Wernersson, vi kan ju redan nu välkomna henne upp i A-finalen för damer om en liten stund. Ja, men på något sätt så känns det också lite rättvist. Hon hade en lottdragning och lottade bort sig från A-finalen. Ja, men lite rättvist. Hon har alltså bara 15 poäng i kval. Alltså, det är inte vanligt från Camilla Wernersson. Nej, det är det verkligen inte. Hon brukar kunna skramla ihop lite mer än så. Men ja, jag är på väg mot en A-final i alla fall. Jajamän, Camilla Wernersson ifrån M. Från Rasmotgrupp och Sportringen Sport. Ready to race då. Då har vi kunnat det ändå. Hela gänget är loss. Islander gör en bra start och borta. Mangren ifrån yttersidan. Bromstad svänger åt sidan direkt. Någonting problem för Bromstad. Samtidigt som Max Forsman då kommer att attackera på yttersidan och borta i kampen av första platsen. Blomqvist på insidan, Blomqvist bara flyger upp. De går riktigt hårt upp i kurv, så kan han hålla i ledningen eller liknande sönder. Forsman upp till ledningen i alla fall. Blomqvist då tappar ner till andra platsen. Mm. Veteraner V-final vill vi ha fram till start. Samtidigt som täten går på vägen tillbaka. Vi har en observation på väg ut på starten. Blomqvist ligger framme i ledningen. Forsman kommer att attackera på insidan. Skiftningar eller vad ska det bli utav det? Blomqvist försöker hålla emot. Blomqvist håller emot. Blomqvist fortfarande i ledningen då. Forsman på andra plats. Kommer han upp att attackera på insidan. Skiftningar borta i ledningen. Problem för Blomqvist. Problem för Blomqvist. Och ju väldigt hårt upp kapseln under det första varvet. Och nu uppdagas lite problem då när han tappar farten där borta nere på fjärde platsen just nu. Samtidigt som Ylander gör en riktig raggarsladd där borta och gör sin lina uppe på andra platsen. Upp till ledningen alltså. Så har vi Max Forsman ifrån Älvsbyn. Hade ju problem i andra heatet. Växellådan gick sönder. Fick göra ett karatebyte på den där växellådan. Kom ut och vann den tredje omgången. En lucka. Så fort det börjar kroka på igen så närmar sig Ledin riktigt, riktigt ordentligt. Mangren sen då på fjärde platsen. Forsman fortfarande
grepp på den första platsen. Bygger återigen lucka emot Ledin. Ledin överlandar lite genom högerkurvan borta. In mot målkonvojen då. Ledin går långt ut genom första kurvan borta för att få upp på backen. Kan han komma och attackera på yttersidan emot Forsman då? Max håller fortfarande i ledningen. Ledin kommer tillbaka och försöker på insidan. In mot Volkomböjen då. Ledin hamnar på yttersidan in mot Volkomböjen. Och då bromsar han ner för att vika in på insidan. Forsman sviter. Går tajt över körseln borta. Den var inte en millimeter gratis till Ledin. Bort igenom chikanen. Båda två går tajt i körseln. Lite stoppsladda ner i Ledin och bilen stannar föran och då är det Max Forsman som ändå grejer och så ser finalsegen här. Ledin får stopp och tar sett en Simon som tvåa utan det är ju Lander som blir tvåa då. Illkokande maskin hos Ledin. Det gör att Malmgren tar tredje platsen också och Ledin då är det nu så här. Granat när du släpper iväg. Ja, det är Lars och Lavlin som gör de bästa sakerna. Granlund måste i tvåans växel. Det kommer bra på ytterspåret där borta då. Ska vi se om Granlund försöker att runda hela fältet på yttersidan där borta. Avelin uppe mot ledningen just nu i alla fall. Går Granlund på yttersidan. Granlund upp till ledningen. För Avelin som hamnar på yttern uppe mot högerkurvan där borta. Då får Avelin bromsa till lite och vika ner mot andra platsen. Vi ska man kan komma tillbaka och försöka attackera. Ja, uppe och gnugga lite där borta i alla fall. Men Granlund där som greppar första platsen i alla fall då. Med Larsson där bakom sen nere på tredje platsen. Tappar närkontakten för Larssons del. Och vi Johansson griper på fjärde platsen. Ja, det är Johansson där som just nu har fjärde platsen. För det är Johansson på femte platsen. Fortfarande Granlund som ligger fram ledningen för att det är på andra platsen. Stor stor lucka nu nere mot Larsson nere på tredje platsen. Stenhåla kamper längre bak i fältet som fjärde femte platsen. Det är Johansson och Becke Johansson slåss som fjärde platsen. Samtidigt som Avelin då börjar att smida planer om hur han ska ta sig förbi Granlund då som har ledningen alltjämt. Han har varit upp och visat lite närhet i alla fall. Gnuggat av lite färg på bakskärmen och så vidare. Försöker att stressa Granlund. Granlund rutinerad på sitt frikast av sommar. Avelin går långt ut för att samla fart här då. Samtidigt som Larsson faktiskt har käkat ikapp ganska bra med meter under andra varvet. Därefter sen ner mot Micke Johansson då, så är det en stor stor lucka nere på fjärde platsen. Larsson missar genom första början där borta och tappar han den där närkontakten. Han tappar 10-15 meter genom första början där borta. Meter som han hade jobbat hårt för att komma i kapp igen. Ja, då blir det lite lugnare för tätt och återigen då. Med Bernt Granlund. Avelin. Avelin då i Tim Helgesons fjolårsbil 480 med 850 maskin. Mm. På slutet här då, det gör han ju riktigt bra med Granlund som ligger där på första platsen före då Anders Aldin. Så har vi då Micke Larsson med kron i Vårby på en tredje plats på Kyrka Motklubb. De har varit borta i målkomböjen och väntar kommer tillbaka. Han har fått sig en liten lucka nu, Bernt Granlund, Vara Motklubb. Som fortsätter att vara på varvet. Då har de köra då. Ja, det är nästan fattande.
Leon med relativt stor lucka nere mot Johansson då. På fjärde plats Rebecka Johansson nere på en femte plats. Granlund får ytterligare meter emot Avelin här under det sista varvet. Går inte riktigt Avelins väg just nu. Mikael Larsson börjar nu utmana om andra platsen med Anders Avelin om uppe i Markomböjen och ändå kommer tillbaka. Men Avelin har lite mer power ute i böjen där borta än Larsson har i sin 9000. Oh, 9000 gör han ju bra tillbaka där. Kan det bli Johansson då? Platsen Micke Larsson, fyra Micke Johansson från Eko Speed, femma Bengt och en ålänning. Och Max Forsman snabbast iväg här nu och så kommer Johan Karin också över startrakan. In på första början, där är Max Forsman, Johan Karin som kommer upp där i skruven så på ytterrunt allihopa upp i ledningen. Jens Aski från Stockholm Speed Crew, våran lilla ålänning som är i Sverige åker. Det är så att Åland tillhör ju då Skakholm Speedklubb och deras bilsportrad. Nu är han dock nere på en tredje plats. Max Forsman är nu i ledningen igen då i B-finalen för Johan Kalin. Jens Ask och sen har vi då på en fjärde plats. Jobbar, han hittar luckor och där kommer in i luckan, där kommer han på Johan Karin på en andra plats. Snyggt omkört där av Jens Ask. Ska han orka jobba kropp, Max Forsman också, de är ute på det andra varvet. Johan Karin får en tredje plats med Amazon-kombin. Lisa Bergström tar lite hårt där och då tappar hon nästan placeringen och fixar det där behållen. Då kommer Gunnarsson igen och gör en nytt försök. Gunnarsson upp och utmanar och då är Gunnarsson uppe på fjärna. Max Forsman, det kommer hjälpa. Han hade ju hit till en Askens tung, men han tappade ju den. Askens är på gång tillbaka. Tre var kvar, Max Forsman, Jens Ask. Vi har Johan Kalin nu i tredje, fyra. Dennis Gubbelsson har en racing och Kristian där för att se. Och femma är ju Lisa Bergström från Umeå. Och Forsman, han måste börja titta bak nu. Här kommer Jens Hans från Stockholms bilklubb. Ja, men nu uppe i bagaget, uppe i Mockomböjen, så är det Max Forsman från Älvsbyn i ledningen. Norrbottens bilemotering är anmälan och vi har då Jens Aski från Stockholms bilklubb. Larsson Svetsson i Svini i Uppsala. Och han gör en bra han hinner inte in för Max Forsman. Lisa Bergström på en fjärde. Sen är det Jens Ask, det är Max Forsman. Forsman försöker hitta lucka på Ask. Ask håller i den här gången. Den här gången fixar den Ask-grejen upp mot vändböjen. Sen är det Jens Ask för Max Forsman. Forsman försöker komma in på innern. Det är Jens Ask som har dragit på rakan. Han får en liten lucka på en halv bilen, kommer fram mot chikanen. Jens Ask, han går stenhårt och han satsar mitt igen. För Jens Ask, Dennis Gudmundsson, Lisa Bergström, Johan Kalin. Vi får se vad vi har för flagga här då. Det är 371. Som är vem då? Det är Jens Ask det som får en svart flagga. Ja, Jens Ask får alltså en svart flagga. Han gav han i alla fall chansen. Han gjorde en grym körning så länge det bara. Gör bort sig själv lite grann. Jens Ask,
satsa lite för hårt inför backen. Kommer Gudmundsson och satsa lika hårt där. Ska han försöka ta sig kaffe. Forsman här. Forsman vinner även B-finalen och går upp i A-finalen. Dennis Gudmundsson på en annan plats. Tredje platsen går till Lisa Bergström, fyra. Och Johan Kalin. Här skulle då Adeline Westling vara med då, men nu är det alltså... Dramatiken är hög! Det är ju så att det är en säkerhetsmässig grej, det måste gå upp i dörren om det händer då för Alex. Det kan ju vara rinna på vad som helst, så att det är full förståelse då för kravet där från tekniken. Ja, Rage, vi tänder upp den gröna lappen, släpper den över den. Bra start från Tidemann, åtta på den femte spåret i Tidemann, som kommer att rycka upp till ledningen med den här spannade platsen då. Det kommer att vara extremt viktigt med den spannade platsen, den hunkar som också försöker vara på ytterlöken, vilken in emot insidan, upp emot andra platsen. Svensson är borta, står det baklänges där borta. Westlund hamnar i Kalabalik också, kommer att ha Samuelsson låt på andra platsen, precis bakom Tidemann i alla fall. Tidemann där uppe i ledningen. Före Samuelsson på andra platsen. Fragga på gång nere vid huvudposteringen. Vi ska se vem som kommer att få den alldeles strax. Vilken ryck han gör Tidemann. Jajamän, han matar på den. Han är fram i ledningen. Ganska ordentligt då. Svartplatsen. Svensson som har en trasig drivaxel på vänstra sidan också och kan inte riktigt hävda sig just nu. Vad länge kommer Tidemann ha sällskap av Hulken med den där varma motorn då? Du ser ju på bilderna hur det ryker. Ja, det är bra. Ja, det ryker kraftigt. Det är inte en sån där V6-maskinen. Men hur länge ska han orka? Ja, Tidemann försöker komma tillbaka. Fortfarande så håller Samuelsson undan. Men vi ska inte räkna bort Pontus Tidemann. Timo Helgesson på tredje plats. Och det är det är Pontus, det är Helgesson som åker fortast av alla just nu och sen Alex Westlund strax där bakom. Ja, det här är det. Alltså det är inte färdigt på långa vägar. Attack in emot målkombinerna borta. Helgesson kommer upp och försöker attackera på insidan om Tidemann. Tidemann håller i andra platsen. Fortfarande Samuelsson som ligger på anledningen för Tidemann på andra platsen. Sen har vi då Helgesson som ligger på tredje platsen. Och Alex Westlund bra med det bakom nere på fjärde platsen. Svensson har fått svänga åt sidan och bort och de passerar hindret. Då är det bara att mata på igen. Vi är ute under det sista varvet. Fortfarande Samuelsson som håller undan det fram i ledningen. Riktigt, riktigt tajt. Vi kommer in på mål. Senioren. Och snabbast iväg är Camilla Mellison och Hanna Petersson som kommer att få in den också. Lysen
meters. Och de har fått lösen Kjell där. Nej, det får de inte låta ut utan de sitter redan fast. I ledningen, Lys Hultgren Senius. Och så håller de nästan på ett nytt däck till Tobbe Svärd och inför A-finalen för seniorer. Och kom ihåg nu, inga seniorer lottvalar med den år i mål här. I ledningen alltså, Lis Hultgren, Sebius, FNMC. Frida Börjesson strax tillbaka från Kungsbacka hemma. Och Sebius sladdar igen och då är ju Frida Börjesson snart i kapp. Och så kommer Lina Hötörn upp på tredje platsen och det börjar bli jäkligt tajta framme. I ledningen. Opelastra i ledningen för Frida Börjesson, Kungsbacka MA, KM Motor. Och vi ser att de har fått en lucka bakom ut Ida Törnhult ifrån Jessica Ertius Ungerns och Gris. Men inte riktigt har det rätta tempo just nu för att hänga med de två kombatanterna längst fram i täten. Vi har passerat genom målkomböjen. Och vi ser att vi har fått lite större lucka nu ner till Frida Börjesson som ligger på andra platsen. Men ser vi också att hon är... Ja, verkar ha rejäla problem där bak. Kommer det bli en kamp till det platsen alldeles strax där. Och har Törnhult problem med bilen, då kommer då Hanna ta den där relativt enkelt den tredje platsen. Och vi är ute på fjärde varvet. Det är Louise Hultgren Sevius från SFLMC som är i ledningen för det Frida Börjesson från Kungsbacka mot Rappnatörer. Och de kommer igenom chikanen. Louise Hultgren Sevius i ledningen och samtidigt ser vi Krilla Holmundsson sprintar iväg för att ta emot segern i damernas A-final. Och nu har hon fått en ännu större lucka. Säffle-tjejen Louise Hultgren Sevius är på väg mot den NGK Master 2017 upp i chikanen. Hon tar i hårt här och ser Frida Berlison tappar i mark hela vägen. Från Boes Racing och femte platsen. Ja, det blir Jenny Kjell som blir femma. Och Camilla Wernersson, nej, Mina Wernersson blir nog femma. Jenny Kjell sexa, så är det för att Wernersson har ju spritt ut. Och Christian Holmlund är nere med dagens seger. Medan man så står och får varma på det. Louise Hultgren Sevius! Ja, du ska få knäppa av dig igen, men också så ska vi vända upp dig emot. Mot kameran! Så grattis Louise! Tack så jättemycket! Vad säger man? Det är helt ofattbart. Du, under det första var... ...Varbergen, Tony Frepla, Christian Nilsson och det är Hörberg som är snabbast iväg! Ja, det är Hörberg som får den bästa straffen, kommer fram om ledningen så kommer vara killen då på yttersidan och borta. Bert Granlund, vad långt kan du runda? Nilsson uppe mot andra platsen. Vettorna då, tredje platsen, möjligen fjärde för han hamnar på ytterspåret där bortom Granlund. Och så kommer NG Brahn och vill blanda sig i det där också. Ja, Brahn får nöja sig med femteplatsen just nu då. Där Micke Hagberg glider upp till ledningen, Nilsson på andra platsen, Granlund på tredje platsen, Vettorna på fjärde platsen, Helge Brahn på femteplatsen. Tätt ansamlade poängen tillbaka.
In igenom kyrkan. Ah, Nilsson får lite grann tillbaka. Han kan upp väldigt långt tillbaka ända upp på kurvsen. Gör att han tappar närkontakten. Bra, så senare vad Harberg gör. Ner mot målhanget där nere. Där Harberg greppar första platsen. Harberg åker väldigt defensivt. Granlund kommer upp att parkera på insidan av Nilsson. Fortfarande kvar på tredje platsen. Pepporna då? Vad kan du göra ifrån din fjärde plats? Helge Brahn tappar lite närkontakten samtidigt som Nilsson försöker attackera. Granlund då? Kommer att göra en ytterökare under första början. Se upp i backspegeln för Pepporna försöker att smita på insidan där borta. Pepporna upp på tredje platsen. Granlund tappar helt och hållet genom första början där borta. Vi ser om Prepporna fortsätter i attacken upp mot andra platsen. Han har på yttersidan ner mot Volkomböjen där borta. Nilsson håller emot och då släpper han insidan. Granlund kommer upp att attackera på insidan. Granlund på insidan upp mot andra platsen. Prepporna försöker gå på yttersidan. Sida vid sida med Nilsson. In i mot chikanen. På väg tillbaka här då. Ingen utav dem vill ge sig. Prepporna får ge vika. Ner mot fjärde platsen. Helge Brahn då. Vad händer honom? Han har uppsiktarna borta. Ner mot ljusbussen. Det har gjort att Hagberg är fram i ledningen. Har fått en ganska bra ducken in mot Granlund på andra platsen nu. Undrar om det var riktigt så kom Granlunds bil här i Målbörgen. Ja, vet inte tusan. Eller var det från Hagbergs bil är det? Från Hagbergs bil? Ja, kom Granlund upp i ledningen då. Och så kommer Hagberg tillbaka. Hagberg får fart på grejerna igen, eller? Nu börjar jag tajta till så. Jag kommer och Christian Nilsson i kapp. Där kommer Tony Prepola i kapp. Prepola kommer han utnyttja det här nu. Att Granen och Nilsson slåss. Och Hagberg i ledningen. Han smyger det framme. Gentlemannen från Vega i Stockholm. Micke Hagberg. Och så kommer Granen på yttern. Granen kommer på yttern. Och jag kommer också då. Vem då? Jo, Christian Nilsson. Han skuffar ju den. Och sen åker ju då Prepola av. Han ligger nu i A-finals position här på X-Komaster 2017. Ja, han har ju byggt en jättelucka där fram i ledningen med tanke på att Haver håller in den andra platsen med sin trasiga växellåda. Håller upp gänget riktigt ordentligt. Nilsson får ut åt sidan där borta. Och då är Prepporna uppe på tredje platsen. Kan han ta sig förbi Hagberg med utifrån Molkomböjen där borta. Går ut och försöker attackera på yttersidan då. Kan han ta sig förbi också Prepporna? Ja då, han rullar på yttersidan Prepporna uppe på andra platsen. Hagberg kommer tillbaka. Ger tillbaka bredsidan på Prepporna. Prepporna tillbaka ner mot den tredje platsen. En riktigt tuffing Hagberg. Ingenting gratis. Samtidigt som Granlunds bil låter riktigt risigt. Det där börjar gå tungt. Låter som det är rejält grenrörsläckage eller något i den stilen. Låter inte speciellt bra där, men han har stor sån lucka bak mot de övriga. Granlund, ser vi den på väg? Ut emot en seger då. Bert Granlund, Ara motorklubb. Ska vi se här, 5.05 får svart. Det är väl... Och det är Tony Prepola som alltså får en svart flagga. Men in mot mål. Här kommer han då. Västern i veteranklassen 2017 Engel Comasters. Ger rungen applåder. Bert Granlund från Vårdot Kronobi. En Audi A4. Tår andra plats från Haninge motorklubb. Här har vi då karavanhallen i Haninges. Micke Hagberg. Trea LG Brahn från Munforsens jobb. Team Polarna. Och... fyra, vem blir det då? Jo, det blir Tony Prepola, femma Christian Nilsson och sexa blir alltså jag då, eftersom jag inte kunde ställa upp här i A-finalen. Och istället då äran att kommentera mina konkurrenter och deras whereabout ute på banan. Och då, mina damer och herrar, är det alldeles strax bara en final kvar och sats. Grannappat ändå, vi släpper iväg och det är, ja, det är Forsman och det är Bondesson som lattar i tvåan. Forsman är bra med. Så kommer Västerund och Arland kommer bra på yttersidan där borta. Ska Arland kunna runda på yttersidan? Bondesson uppe mot ledningen. Så kommer Forsman upp till ledningen. Det är Forsman upp till ledningen. Bro Jonsson på andra platsen. Västerund på tredje. Bondesson kommer att få attackera på insidan. Bondesson upp till tredje platsen. Bondesson upp till tredje platsen, så kommer Lundberg att skilja på yttersidan där borta. Försöker gå hela vägen runt på yttersidan upp mot tredje platsen. Han har lite väl långt ut. Samtidigt som Bondesson tappar ner till... Han tappar ordentligt där borta Bondesson. Han är sist i gänget just nu Bondesson.
Han tappar ner minst och Jonsson flyger fram i ledningen och hjälper den första platsen efter det första varv. Fortfarande före Jonsson på andra platsen. Därefter ner på tredje platsen. Max Hoffman glider ut och tappar insidan där borta. Jonsson kommer på attackera på insidan. Bakar ner på andra platsen. Lundberg är borta och ståendes. Händer är borta. Ståendes han också. Lundberg kommer igång. Tätning och jagar på. Bondesson är nere på fjärde platsen. Långt, långt efter. En är borta. Knuffas åt sidan. Lundberg långt, långt efter. Tvåhjularna, han överladdar lite där borta. En är sett åt sidan där borta. Ska vi hjälpa honom ut därifrån. Det är gänget, tätrion då. Runda där borta i Molkomsvängen. Vilken bedrift där så länge av Max Forsman från Norrbotten som just nu. På andra, tredje platsen har han Westlund. Westlund då ligger och avvaktar lite tillbaka nere på tredje platsen. Känns som han har mer att ge. Han har åkt snabbare tidigare under dagen. Ligger och avvaktar bakom. I väntan på att någonting ska hända. Två varv avverkare, tre varv kvar att köra. Alltså han ligger ju i ledningen med Forsman. Han visar hur ruggigt dåligt. Ändå så hänger han då med och håller undan för Jonas Jonsson från Malung just nu. Och jag har på tredje platsen Adam Westlund. Fyra Emil Bondesson. Det har ju Hampus Erne gjort då och även Dennis Lundberg så längst upp i Molkomböjen. Ja, fått kasta in handduken samtidigt som Forsman får lite stoppslad genom Molkomböjen. Då kommer Westlund upp på insidan utav Jonsson. Det är kamp om andra platsen just nu. Sida vid sida in mot chikanen där borta. Ingen utav att ge sig. Westlund upp på andra platsen. Jonsson tappar ner till tredje platsen. Samtidigt som Forsman får lite andrum där framme i ledningen. Tre varv körda, två varv kvar att köra. Ska han hålla ihop det här för Forsman? Och det är helt, helt otroligt. För det låter vandrar med inte godis i motorutrymmet just nu. Ja, det är tuffare och går än så länge alltså. Det är tuffare och går. Han håller luckan emot de övriga. Två varv kvar att köra. Westlund fortfarande kvar på andra platsen då. Tar en kapp ett par meter. Går tajt på curbsen borta. Jonsson tappar närkontakten med tätduon. Bort emot Molkomsvängen. Fortfarande då. Så är det Max som håller undan. Även om Westlund nu bromsar sent och närmar sig ordentligt. In emot Molkomsvängen. Vänder tillbaka. Fortfarande Max som har grepp på första platsen. Westlund då, vad ska du kunna hitta på? Ligger avvaktare bakom, genom chikanen. Westlund hoppar upp på kurvan. Här måste in som målkurvan. Bara varvet kvar på att köra då. För Max Forsman. Fortfarande så håller den ihop. Westlund är uppe och laggar lite på insidan. Forsman håller undan. Ut på det sista varvet och med Forsman fram i ledningen. Westlund på andra platsen. Det är de två det handlar om. Jonsson har tappat närkontakten helt och hållet. Det är de två det handlar om. Det är så att Jonsson har punkat på vänster fram. Samtidigt som Westlund kommer att punktera på insidan där borta. Inom guldflaggat område han. Det är Westlund upp till ledningen. Det är Westlund upp till ledningen. Först på försöker och kommer tillbaka där borta. Och så snurrar han väl bort tror. Då är det Westlund som... Ska vi se, då är det aktiviteten nere vid huvudposteringen också. Vad är det som händer här nere? Vad är det som händer? Westlund är det som ligger först i ledet i alla fall. Stor, stor lucka bakåt. Lucka bakåt emot Forsman på andra platsen. Första numret är 313 av Adam Westlund, svart. Ja, då är det svart på Westlund. Då är det. Och då har vi Max Forsman som första bil i mål. Men Jonas Jonsson som tvåa. Emil Bondesson trea. Gurra Sweden, han ställer sig på startspår nummer två. Tobbe Svärd ställer sig på vinnarspåret på sexan. Det här ser grymt ut för hans del. Marcus Gustafsson, han glider in på trea. Gängstedt nere på startplattan, vi får en Predator Race i luften. Vi väntar på grann och nappar av rad, vi tänder upp och vi släpper vägen i gänget på startplattan. Och Daniel Wall, det är Daniel Wall som kommer bästa startet. Daniel Wall är den första kurvan av detta. Eriksson kommer upp att ge på insidan, då får Eriksson komma in till den upp till ledningen. Daniel på andra platsen, han släpper till andra platsen. Det är svårt på efter tre platsen, Gustafsson kommer på fjärde borta. Gustafsson kommer på insidan.
tar sig den ut förbi och så kommer till Helgesson. Helgesson är på fjärde platsen. Det är Felixson som upp i ledningen rycker från och får en lucka ner med andra platsen. Det var Danneval. Han får en lucka ordentligt där borta på den tillbaka redan nu och Felixson. Han rycker ifrån. Han får 5-6 meter. Och här har vi dem ute då och killen framme.